Då är ni välkomna till Börskoll denna tisdag den 12 november där vi ser ett rejält nedställ på Stockholmsbörsen. Även nedåtöppning väntas i USA även om den är betydligt närmare nollan där. I dagens program ser vi att AstraZeneca backar trots en stark rapport, men läkemedelsanalytikern Mattias Häggblom förväntar sig stora rörelser i aktien klockan 15 idag. Och tysk ekonomi visar fortsatta svaghetstecken, SCB:s ekonom Pia Fromlet om orosmolnen över Europa just nu. Ja, vi går direkt på dagens i särklass största rapport som kommer från AstraZeneca. Bolaget som ju har haft det tungt på börsen senaste tiden efter brottsmisstankar mot bland annat chefer i Kina och ett bakslag för studieresultat angående cancerläkemedel. Men dagens rapport överträffade förväntningarna både när det gäller vinst och omsättning och AstraZeneca höjde dessutom helårsprognosen. Marknaden vågar dock inte investera i linje med den här rapporten ännu. Men som sagt så ser Handelsbankens läkemedelsanalytiker Mattias Häggblom att det kan bli stora rörelser vid investerarsamtalet klockan 15 i eftermiddag. Ja, det beror på hur svårt man vill göra det för sig. Det är ett sätt att titta på värderingen. Då kan man sitta att den är nära sitt 10-årslägsta om man tittar på 12 månader framåt blickande P/E-tal. Och det bygger ju inte på att vinst... tillväxten är speciellt dålig just nu, utan det är ju den här kollapsen. Vi är väl ner 25-28% eller så från peak i augusti då aktien alltså var på all time high. Det är lätt att glömma bort. Vi har väl tappat den 13-15% sedan rubriken och nyheten om att Kina-chefen initialt var under utredning och nu också sitter i förvar så att säga, va? Så det har ju öppnat upp en opportunity för den som tror att det här är någonting som kommer att blåsa över eller att bolaget åtminstone kommer kunna hantera det och fortsätta växa vidare och mot det långsiktiga mål man har framför sig. Men i närtid så är det klart att vem vågar köpa en aktie där vi inte riktigt vet när vi har boxat in alla möjliga vidare utvecklingar på Kina-historien. Så att säga. Hur, inom media brukar vi kalla det här en developing story. Vad är nästa steg i det här? Va? Och för man har på något sätt kunnat muta in exakt vad nästa steg är och framförallt riskerna är, då tror jag att det är få som kanske vågar gå all in och köpa aktier med båda händerna. Men att vi har nått någon form av kanske botten givet att man har åtminstone börjat visa att ett, bolaget fortsätter att växa på bra. Två, man är fortfarande inte utsatt för utredning själva enligt bolagets uppgifter. Och tre, vi har fortsatta framsteg på forskningsportföljen. Och fyra, vi har en värdering som är nära 10-årslägsta. Det är klart att det kommer sannolikt komma in de som är lite mer långsiktiga i aktien här. Men vågar man göra det strax för ett årsskifte? Många av de som kör professionell förvaltning har incentives att mätas year to date. Och då kanske det inte är det här läget som du igen går all in. Och därför får vi kanske någon mer stidledesrörelse eller kanske något upp eftersom vi haft en kraftig rörelse ner och bolaget som sagt fortsätter att leverera. Men jag tror tonen och viljan att engagera i diskussion och debatt huruvida man ens upplever att det finns någonting att debattera på kolet eftermiddag blir väldigt avgörande för om folk vågar komma tillbaka in i aktien eller ej. Så avvakta lite just nu, troligtvis, eller köp på lång sikt, men framförallt lyssna in på Pascal Soria i eftermiddag. Vi trodde väl att aktien skulle komma upp 2-3% på rapporten idag. Den har ju wobblat runt lite grann här kring nollan. Men jag tror liksom att det blir en ganska stor rörelse efter kolet. Så att säga. Som är stor menar jag då liksom större än 2-3%. Ingen korrektion av hela rörelsen som har varit sedan Kina. Utredningen kom till dagsljus, men lite större än bara de här runt nollansträcket som vi har sett initialt. För det är väldigt mycket oro och risker förenat med den exponering i Kina som investerar. Feedbacken fortsätter vara. Och det är ju 13% av försäljningen idag. Bolaget själva säger att mindre än 13% av försäljningen ska komma från Kina 2030. Då man har målat upp ett mål om 80 miljarder dollar. Men det är ändå så att det finns ju historiska exempel också där det har slutat med skadestånd och
negativa effekter på befintlig försäljning i Kina. Så att folk försöker liksom muta in exakt vart ska det här ta vägen. Och en längre version av den här intervjun med Mattias Häggblom som handlar mycket mer om rapporten, den hittar ni som vanligt på di.tv. Vi ser att både breda index och OMX30 är ner omkring 1,5% idag och flera andra ledande europeiska börser backar också kraftigt. Detta efter att bland annat Hongkongbörsen varit sur under natten. Här i Sverige ser vi både SBB och Kinnevik som backar närmare 4%. Saab, Sinch och H&M är ganska ensamma på plussidan. Försvarsaktien fortsätter upp över 2% idag efter gårdagens besked om ytterligare Gripenplan till Brasilien. Volvo Cars backar över 2%, något mer än index då. Där rapporterar Sveriges Radio att Geely överväger att sälja ytterligare aktier. Anledningen uppges då vara att Volvo Cars låga börskurs och då ett sätt att få fart på aktien. Det anses vara då att öka andelen fria aktier i bolaget, så kallat free float. En nyhet för MTG stärker aktien hela 8% idag. Gamingbolaget köper nämligen mobilspelsutvecklaren Plarium för omkring 6,8 miljarder kronor. Det här köpet nästan fördubblar MTG:s EBITDA-resultat och fria kassaflöde. Och det här förvärvet förväntas bidra starkt till vinsten per aktie, skriver bolaget själva. Fastighetsservicebolaget Coors VD Anna-Karin Grandin kommer att lämna bolaget efter närmare 4 år på posten. Aktien backar 3,5% efter det här beskedet. Och bland dagens rapportörer hittar vi internetoperatören Bahnhof. Stiger 2% idag efter att man redovisat stigande försäljning, något ökad vinst och höjd rörelsemarginalprognos. Från Arbetsförmedlingen så där vi fått arbetslöshetssiffror på 6,9%. Det var högre än i september då arbetslöshetsnivån uppgick till 6,8 och i oktober så var den ner på 6,4. På samma tema så har Swedbank kommit med en prognos där man säger att den svenska ekonomin har varit svag och att återhämtningen ser ut att dröja ett tag till. BNP väntas öka 0,6% i år och 2,3% nästa år kalenderkorrigerat. Och man tror då att arbetslösheten toppar på 8,7% men att arbetsmarknaden börjar vända försiktigt under första halvåret 2025. Och från svensk ekonomi då till Tyskland där SEV-index över tyska investerares och analytikers förväntningar på ekonomin fortsatt sjunker. Förväntningarna på 6 månaders sikt sjönk till 7,4 i november jämfört med 13,1 i oktober. Och index över nuläget sjönk till minus 91,4 från minus 86,9 föregående månad. Och på det så har vi då inrikespolitisk kaos också med nyval som är bekräftat i början på nästa år. Vi hörde med SEBs ekonom Pia Fromlet hur tufft det är just nu för tysk ekonomi. Men tysk bilindustri kämpar ju mot vind. Sen tycker jag att det är stort fokus på bilindustrin av naturliga skäl. Det är en viktig grupp i industriproduktionen. Men det är egentligen hela industrin. Det är en bredbaserad trendmässig nedgång som vi ser i tysk industriproduktion. Och givet hur pass stor industriproduktionen är av tysk ekonomi så får ju det stora påverkningar på tysk ekonomi och även för Sverige då, som handlar mycket med Tyskland. Vi har ju fått lite indikationer på att det skulle vända någonstans här i Tyskland, men så verkar inte vara fallet. Vad tror du? Vilka är de största utmaningarna och vad ser du för möjligheter till att det ändå ska kunna ta fart någon gång? Ja, men de strukturella utmaningarna, alltså det som påverkar ekonomin på lång sikt, det är ju det som jag är mest orolig, bekymrad över. Och då har vi ju energiomställningen och de höga energipriserna och omställningen i industrin, elektrifieringen i bilindustrin. Och sen så har vi ju den demografiska motvinden med en stor högre andel äldre i befolkningen. Tysk ekonomi skulle kunna få lite skjuts av ECBs räntesänkningar, alltså när man fortsätter med räntesänkningar, att det då skulle underlätta för hushållen och företagen.
Och om man ska vara lite försiktigt optimistisk när det gäller den inrikespolitiska turbulensen, så en ny regering som kommer med mer reformvänlig agenda skulle ju också kunna öka tillförsikten hos hushåll och företag och då även ge en viss tillväxtskjuts framöver. Men jag tror att det är någonting som vi kommer kunna se längre fram när vi vet mer om valresultatet. Vad skulle det kunna vara för åtgärdspaket som behövs för att liksom ruska liv i tyska ekonomin? Ja, men det är mycket investeringar. Man måste investera i den gröna omställningen, energiinfrastruktur, underlätta för den gröna omställningen, transportnätverket, se till så att liksom, infrastrukturen fungerar bättre, byråkratin, fortsätta med avregleringar. Det finns ganska mycket för en ny tysk regering att göra. Vi nämnde ju det här inrikespolitiska turbulensen också. Nyval väntar nu då i början på nästa år. Är det här ytterligare orosmoln eller kan det vara bra då att man får in ett nytt ledarskap? Timingen är kanske inte den bästa i en väldigt osäker omvärld med stora geopolitiska risker och ett amerikanskt när vi precis fick veta utfallet av det amerikanska presidentvalet. Sen kan det ju, om man får en mer handlingskraftig regering på plats. Missnöjet var stort bland den tyska befolkningen med den förra regeringen, alltså trafikljuskoalitionsregeringen. Så att det skulle ju kunna gynna tysk ekonomi på lite sikt, men tajmingen var kanske inte den bästa. Ostdesign, som gör läkemedel för bendefekter, de redovisade ett rörelseresultat på minus 10 miljoner kronor idag. Bruttomarginalen under kvartalet uppgick till närmare 97% och framöver förväntar sig bolaget en bruttomarginal på över 93%. Aktien stiger också hela 16% idag. Och det var en märkbart glad vd, Morten Henneveld, som var med i DTV i morse. I'm smiling a lot. This is by far the best quarterly report OssDsign has ever published. We're seeing 121% growth on constant currency basis. We are seeing an exceptional high gross margin at 96.9, almost 97%. And we're also raising guidance to above 93 right now. We're seeing a single digit loss on EBIT and also single digit on cash flow. So as we've previously said in the first two quarters, we still had to pay for some of the cost involved in the new strategy to become a fully or pure play of a biologics company, and therefore we've had a little bit of fireburn. På andra sidan så ser vi restaurangkoncernen Nordrest som backar tvåsiffrigt idag efter att man rapporterat ett ebitda-resultat på 37 miljoner kronor jämfört med 52 från kvartalet i fjol. Även marginalen då sjönk från 12,1 till 9%. Organiska tillväxten låg på minus 2,7%. Men vdn Thomas Dahlstedt pekar då främst på att det var slagit i segmentet försvar där man då förra året hade ett rekordkvartal. Vi har ju lite minskad omsättning med jämförande kvartalet 2023. Och det beror ju på att vi har i en av kundgrupperna försvar så har vi en verksamhet som heter MRE, Meals Ready to Eat. Och det är försäljning av rations till ett tiotal NATO-länder. Och redan när vi börsnoterade så kommenterade vi att den här verksamheten gör ju sig inte riktigt i en kvartalsekonomi. Både för att vi har ett tiotal länder, både ordervolymen och antalet ordrar fluktuerar väldigt mycket från månad till månad, kvartal till kvartal. Däremot så känner vi oss väldigt trygga med att den här verksamheten, med tanke på det förändrade säkerhetsläge som vi har ute i Europa, är en verksamhet som kommer växa med mer än 10% organiskt, vilket är ett av de finansiella målen som vi har kommunicerat. Däremot så var naturligtvis det här kvartalet svagt. Och då ska vi också komma ihåg att kvartal 3 2023 var det starkaste kvartalet i den här verksamheten som vi någonsin hade haft. Och efter den här intervjun står det också klart att Thomas Dahlstedt där idag har köpt aktier i bolaget för 2,8 miljoner kronor. Med det sagt så ska vi ta oss ut till Helena som berättar vad vi har att se fram emot då att sätta tänderna i imorgon under onsdag.
På tisdag så får vi kvartalssiffror från det svenska cybersäkerhetsbolaget Yubico. I den senaste rapporten så lyfter resultatet med drygt 30 miljoner i jämförelse med samma kvartal i fjol. Och omsättningen rusade. Likaså gjorde aktien på rapportdagen, vilket vi kan se allra längst bort här på tavlan. Men under hösten så har det klivit in flera storblankare och aktien har tagit stryk i omgångar. Sen i mitten av september så har antalet blankade positioner ökat från drygt 1% till knappt 3,6. Förklaringen sägs vara flera, men de blankade positionerna tog fart efter en upptäckt sårbarhet då säkerhetsföretaget Ninja Lab lyckats klona bolagets äldre säkerhetsnycklar. Ja, själva så bedömde Yubico att säkerhetsrisken var minimal då man bland annat behövde en fysisk nyckel för att kunna lyckas hacka sig in. Aktiekursen har repat sig lite sedan dess och på tisdag så får vi alltså reda på hur kvartalet har utvecklats i helhet. Ja, vi får även definitiva siffror från spelmarknadsföretaget Better Collective. Det danska företaget som är noterat i Stockholm äger bland annat svenska Fans. Här kan vi se aktiekursen för drygt 2 veckor sedan efter att bolaget vinstvarnade för det tredje kvartalet. Man sänkte även helårsprognosen för det justerade resultatet till ett spann mellan 100 och 110 miljoner från det tidigare målet på 130 till 140 miljoner. Man uppgav att sänkningen främst berodde på en lägre aktivitet än väntat från deras amerikanska partners. Ja, men utöver rapporterna så får vi ta del av Riksbankens protokoll från deras möte i förra veckan när de valde att sänka styrräntan med 0,5%, vilket alltså var den största sänkningen på 10 år. Något som påverkar räntan i allra högsta grad är ju inflationen och på tisdag så får vi ta del av färsk KPI från USA. Senast så kom inflationen in något högre än väntat, både vad gäller KPI och kärninflationen. Och nu väntar sig marknaden att kärninflationen ska ligga still på 3,3 medans KPI, vilket är där vi ser här, väntas komma in på 2,6. Alltså något högre än siffran från september som kom in på 2,4. Tusen tack för det. Det har blivit dags för oss att börja runda av. Men kika gärna in på vår sajt di.se. Just nu kan ni läsa om att Investors vd Christian Cederholm har köpt ytterligare aktier i bolaget. Och så hade vi den här cliffhangern fram till klockan 15 där då man håller koll på AstraZeneca och det enligt analytiker Mattias Hägglund då kan bli stora rörelser. Men annars så får ni kika in till oss imorgon. Nyheter klockan 7 och Börsmorgon 8:15 som vanligt.